Ja, vi börjar med hur det känns att vara här egentligen på den här typen av event. Ja, det är alltid spännande och väldigt roligt faktiskt. Det är lite annorlunda. Detta faktiskt blir min tredje. Men det är alltid kul för det är nya grejer och det händer saker hela tiden. Så att, men sen när matchen väl kommer igång, du ser inte så bra. Du ser bara någon som åker runt, alltså man är inte riktigt med i spelet. Men det är kul att vara här. Hur är det att vara i Denver då som stad tycker du? Ja, det är faktiskt väldigt trevligt. Det är väldigt vackert med alla berg. Och så att, det är lite annorlunda än man är van vid. Man har varit i Washington i 5 år. Vet du, det är liksom, ja, men det är väldigt vackert att vara. Utsikt och berg och, liksom, och alla golfbanor. Hur ofta brukar du vara hit och hälsa på André då? Ja, det är tredje gången nu jag är här. Jag var med i början när han flyttade över, jag var här 5 veckor. Då var det mycket golf, då var det grönt och fint. Det är lite kyligare nu, men det är härligt alltid att vara här. Det är hockey i mitt liv, så att, det är härligt. Och till sist så måste vi prata lite grann om Andreas säsong också. Vad säger du bara rent spontant om hur det går för han i vinter? Ja, men det jag har alltid vetat att det har funnits där, va? Men liksom, nu har han ju fått lite självförtroende att få spela och göra liksom, det han är bra på. Det har ju också visat resultat. Ju, så att, det är bara hoppas att det fortsätter. Det är ett par matcher kvar på säsongen, sen kommer slutspelet och det är där det räknas lite.